Därför syntes inte prinsessan Sofia vid prins Carl Philips sida, nya bilden bekräftar frånvaron. Far och son på opera tillsammans. Utan sina respektive fruar. Nu bekräftar hovet varför kung Carl den 16 Gustav och prins Carl Philip gick ensamma på det stora evenemanget, skriver Hänt. Det är ett stort och viktigt år för kung Carl den 16 Gustav. Sveriges rekordmonark som innehaft sitt ämbete i 50 år just i år. Med anledning av detta oöverträffade jubileum, ingen annan kung eller drottning i Sveriges historia har suttit lika länge på tronen, uppmärksammas kungen med pompa och ståt under året. Detta är ett jubileumsår för kungahuset, och det satsas stort på aktiviteter kring det. Dessutom firas i år också 500-årsminnet av valet av Gustav Vasa till Sveriges kung. Som en del i firandet besöker kungen tillsammans med drottning Silvia alla Sveriges 21 län, närmare bestämt dess residensstäder, under hela 2023. Men på fredagskvällen hade kungen en annan kär familjemedlem vid sin sida då han förlade ett besök på Kungliga Operan, Sveriges nationalscen för opera och ballett sedan 1700-talet. Det var under premiärföreställningen av Sir Kenneth Macmillans Mannon som kungen tog plats på åskådarläktaren tillsammans med sonen prins Carl Philip. De båda herrarna såg ut att stortrivas på läktarplats. Bilden på kungen och prinsen på läktarplats har fått tusentals gilla-markeringar via kungahusets Instagram-sida. Vilken mäktig bild, skriver en följare i en kommentar till inlägget. Den vill jag också se, lite avis på kungen faktiskt, skriver en annan. Samtidigt var det också flera följare som ställde sig en och samma fråga. Varför fanns inte drottning Silvia och prinsessan Sofia på plats vid operaföreställningen? Okej, var är fruarna? Skriver exempelvis en av hovets följare i en kommentar till Instagram-inlägget. Hur klarade sig Carl Philip utan fantastiska Sofia? Skriver en annan. Nu väljer hovet att gå ut och kommentera det hela. Förklaringen till varför kungen och prinsen såg föreställningen utan sina respektive kommer nu fram. Därför saknades Sofia och Silvia. Drottning Silvia var inte ens i landet. Hon befann sig under förra veckoslutet i tyska Heidelberg, där hon blev utsedd till hedersmedborgare. Artikeln fortsätter under bilden. Igår tog drottningen emot hedersmedborgarskap vid en ceremoni i rådhuset i Heidelberg, Tyskland, drottningen. Posted by Kungahuset on Saturday, May 27, 2023. Angående att även Sofia saknades vid kungens och Carl Philips sida, blir svaret från hovet kortfattat. Prinsessan Sofia hade andra åtaganden, säger Thorgren. Kungafamiljens nationaldagsfirande. Men misströsta icke. Snart kommer svenska folket nämligen att få se Carl Philip och Sofia sida vid sida igen.
Detta i samband med kungafamiljens högtidlighållande av Sveriges nationaldag 6 juni. Enligt hovet kommer prinsparet, tillsammans med kungen, drottningen, kronprinsessan Victoria, prins Daniel, prinsessan Madeleine, samt Christopher O'Neill närvara vid firandet på Skansen i Stockholm. Dessutom kommer kungafamiljen också att närvara tillsammans vid en mottagning på Nordiska museet senare under nationaldagen.